Det var ju många barn som frågade och är nyfikna och undrar vad som har hänt. Och, ja, det har brunnit och vem har gjort det och varför. Och på förskolan fick man förklara bäst man kunde varför någon tänt eld på två bilar utanför deras grind. För snart en månad sedan blev också en man skjuten i benet i området. Ja, det var det ju. Och som jag sa innan, de har gjort lite andra grejer också tror jag. Tagit eld här i byggnaden och då blev man ju ännu räddare. För då tror man att hela stället ska brinna ner. Och det är inte bara här som bilar brunnit i Landskrona på senare tid. De senaste månaderna här, så om vi inte säger att vi har haft fem, så är det ju mycket. Och det är, vi pratar ju om anlagda bränder. Därför det är ju sällan som en personbil står själv antänder på en parkering. Så det är naturligtvis mycket. Ibland pratas det om försäkringsbedrägeri. Kan det vara sådana motiv? Alltså, det kan man bara spekulera och de spekulationer har inte vi dragit igång i alla fall. Så det, om det skulle vara det så får utredningen visa det framöver. När det gäller skjutningen ser utredningsläget enligt polisen bra ut och de har goda förhoppningar att lösa brottet. Men när det gäller bilbränderna är det mer problematiskt. Vi ser inga speciella tidpunkter eller så, men det är klart att vi under den tid vi kan förlägger våra patruller där uppe för att ha ögon och öron öppna.